Manipulation handlar inte alltid om vad man säger högt. Det kan också handla om vad man låter bli att nämna. De senaste månaderna så har rubrikerna i massmedia dominerats av flyktingkrisen och nu på sistone så är det terrorism som är jättepopulärt. Men man har inte nämnt TTIP särskilt mycket alls och jag skulle nog ändå påstå att detta är minst lika viktigt som flyktingkrisen och minst lika katastrofalt som invandringspolitiken. TTIP är ett frihandelsavtal mellan EU och USA. Det innebär bland annat att företag ska ha rätt att kunna överklaga till en överstatlig domstol ifall deras vinstintressen är i fara. Så till exempel skulle ett energibolag kunna stämma Sveriges regering om miljölagarna minskar bolagets vinst. Liknande saker har redan hänt i andra länder. När Tyskland bestämde sig för att avveckla kärnkraften till 2020 blev de stämda på 30 miljarder av Vattenfall för att det innebar förlorad avkastning. Tobaksbolaget Philip Morris stämde Uruguay för att de ville införa krav på varningstext på cigarettpaket. De hotade även göra samma sak mot Australien. Regeringen skulle också kunna bli stämda ifall de inför begränsningar på vinster i välfärden. För det kan ju påverka de stackars privata företagen negativt. Bert Karlsson hade nog inte varit så glad till exempel. Han tjänar ju många miljoner på att hyra ut skabbiga asylboenden med vägglöss och trasiga toaletter till Migrationsverket. Och dessa miljoner i vinster är rena skattepengar. Det är alltså på er bekostnad. Men det handlar inte bara om pengar. Det handlar om din vardag som medborgare. Bara hotet om stämning i sig gör att vissa stater skrotar lagförslag för bättre folkhälsa. Och de gör detta för att kunna spara pengar på rättsprocesser. Det är vad TTIP innebär. Att medborgare inte kommer kunna stifta lagar för att skydda sin hälsa utan att riskera att behöva försvara sig i dyra rättsprocesser mot internationella företagsgiganter. Till exempel, man har upptäckt att hormonstörande kemikalier i smink, toalettprodukter, mediciner och plast kan bland annat orsaka cancer, försämra dina chanser att få barn och orsaka utvecklingsmässiga funktionsnedsättningar i barn. Det uppskattas att detta kostar flera 100 miljoner i skada mot europeiska medborgare varje år. Men tack vare frihandelsavtalet sket de i att stifta lagar mot det. Det här är bara några få exempel. Du kan läsa mer om avtalet på www.skiftet.org. Följ gärna hemsidan för att se hur avtalet utvecklas. Men kort och gott, standarden när det kommer till precis allting, vare sig det handlar om miljöskydd, vårdprodukter eller mat, kan komma att sänkas för att gynna internationella företag. Förlorarna på det här avtalet är alltså alla som har jobb, då de riskerar försämrade arbetsvillkor, och alla som förlitar sig på grundläggande delar av den offentliga sektorn, som till exempel vatten, sjukvård, utbildning och så vidare. Invandringen är en av de viktigaste frågorna för människor just nu och man brukar prata om invandringspolitiken som ineffektiv och en stor kostnad. Till exempel har du säkert märkt att människor som bott i tältläger i närområdet nu har flyttat till tältläger i Sverige istället, vilket bara kostar 20 gånger mer. Och detta för att det inte finns bostäder. Folk bor i gymnastiksalar för fan. Regeringen har redan tagit 8,4 miljarder kronor från biståndsbudgeten för att kunna lägga på asylmottagning i Sverige istället. Detta är alltså en femtedel av det totala biståndet. Nu funderar de på att ta hälften av det totala biståndet, vilket skulle leda till att 50 000 barn utomlands blir utan skolgång, 8 000 grundskolor utan läromedel, 4,5 miljoner människor inte får tillgång till rent vatten, vilket de hade fått annars, 8 000 färre barnmorskor utbildas, 244 800 barn inte får vaccineras mot mässling, 156 000 barn inte får behandling mot undernäring och så vidare. Kort och gott, regeringen fokuserar alltså på att rädda den lilla procent av flyktingar som är rika nog att smuggla sig själva ända till Sverige, medan den absoluta majoriteten stannar kvar i fattigdom i närområdet. Vi anstränger oss alltså för att hjälpa så få som möjligt i hela världen, samtidigt som pengarna inte räcker till. Nu säger till och med Socialdemokraternas utrikesminister att Sverige är på väg mot systemkollaps för att välfärden inte är oändlig. Att pengarna inte räcker till bevisas även av finansministern som vill låna pengar för att kunna klara av invandringen. Hon vill alltså öka statsskulden ännu mer. Och så har folk magen att prata om Sverige som ett rikt land, när Sverige har en av de högsta privata skuldsättningarna i världen. Och dessutom även är med på listan av världens 10 mest totalt skuldsatta länderna i hela världen. Lägg märke till att Grekland inte ens är med på den listan. Tycker du invandringspolitiken låter illa?
Även med tanke på allt jag nyss har sagt så kan det här frihandelsavtalet komma att kosta Sverige mycket mer än vad invandringen gör just nu. Både i termer av faktisk kostnad och levnadsstandard för medborgarna. Ändå ser jag inte särskilt många upprörda röster kring detta. Troligtvis för att de inte ens känner till det. Det har ju inte alls behandlats som en stor grej i massmedia. Vilket kanske beror på att Jonas Bonnier, som äger stora delar av massmedia, är medlem i Bilderberggruppen som har hjälpt till att driva igenom avtalet. Jag menar, låt oss vara ärliga. Om folk hade känt till vad det här avtalet egentligen handlar om så skulle det aldrig gått igenom. Därför förhandlar de i smyg. Vissa skulle vilja kalla det här för en konspirationsteori. Och det hade de kunnat göra. Ifall det inte vore för det faktum att det är ett faktum. Det är inte någon slags hemlighet att det här sällskapet existerar. Det är heller ingen hemlighet vilka deras gäster är. Nämligen de rikaste och mäktigaste personerna i världen. Det som är öppet för spekulation och diskussion är vad deras agenda är. Men det är nog bäst om du efterforskar den biten på egen hand och skapar din egen uppfattning. Jag skulle i alla fall rekommendera det här inlägget som en välsammanfattad introduktion enligt min åsikt. I vilket fall som helst är det ganska roligt att när någon vill minska invandringen så har vi inga som helst problem med att tillskriva dem en hemlig agenda. I stil med: du är bara rasist. Du tycker inte om invandrare i smyg. Det är vad det här handlar om egentligen. Det är en acceptabel konspirationstanke. Men när det handlar om en mediagigant som är polare med internationella företag och bankirer som kan tjäna miljarder på det här avtalet, ja, då är det helt otänkbart att någon skulle kunna ha undangömda fula avsikter. Ja, men det är ju helt otänkbart att bristen på medierapportering skulle vara medveten. För det skulle betyda att det finns människor i världen som skulle kunna göra vad som helst för att tjäna pengar. Och så är det ju inte. Det säger ganska mycket om världen när folk är mer kritiska mot någon som vill minska invandringen än vad de är mot den rika eliten. En konspirationsteori vore att hävda att någon hemlig organisation ligger bakom allt detta. Kapitalism behöver ingen hemlig organisation för att knulla hela världen i röven. Och du får ursäkta mig ifall jag tycker att det är lite misstänksamt att det knappt finns någon medierapportering kring ett ekonomiskt förslag som kommer att försämra kvaliteten på varenda människas vardag. Eller ja, i alla fall de människor som inte äger enorma företag. Och det är bara typ majoriteten av befolkningen. Även Stefan Löfven har deltagit på Bilderberggruppens möten. Gissa vad han tycker om frihandelsavtalet. Borde väl inte komma som en överraskning. Nyckelordet är globalisering. Just nu pågår förhandlingarna och avtalet kan dröja till 2017. Med TTIP kommer de ta bort det sista av vår frihet och självbestämmande. Dessutom är det ett så kallat levande avtal, vilket betyder att de kan ändra det lite hur de vill efter att ha gått igenom. Om vi inte förhindrar detta så har vi en mörk framtid framför oss där privata företag officiellt har större makt än regeringar. Du får gärna engagera dig i kampanjen mot detta avtal. Skriv gärna under, sprid informationen, se till att människor blir medvetna. För ju fler människor som känner till något, desto mer kan man göra något åt det. Det är inte omöjligt att stoppa sådana här saker. Liknande saker har gjorts innan med Piratpartiet och ACTA. Väldigt många politiker är skit, men alla politiker är inte korrupta.